Vi kör vidare med kategori ideell sektor. Sveriges superkommunikatörer, kategori ideell sektor. Det är noterat där. Amanda Lundetek, VD Allbright. Aron Andersson, föreläsare, multisportare och äventyrare. Caroline Andermatt, VD Myrorna och ordförande i ISH. Gunhild Stordalen, läkare, filantrop och VD IT Forum. Mikael Winterfeldt, grundare, Mikael Winterfeldt Stiftelse. Lena Ahlström. Idag är det mer angeläget än någonsin att minnas Förintelsen. Inte minst för att de som överlevde snart inte längre är med oss. Tack för att du håller berättelserna och historien vid liv. Vinnare i kategori ideell sektor är Mikael Winterfeldt. Grundare Mikael Winterfeldt. Jag är otroligt glad och stolt över det här fina priset och utmärkelsen som har förärats mig. Och att i er resumé och branschen tycker att mitt engagemang runt Förintelsens minne är angeläget gör mig väldigt, väldigt stolt och väldigt glad. Så tack så hemskt mycket. Jag känner mig rörd och glad. Tack och hoppas ni får fantastiskt.